Brunt eller grönt? Ja, nej, brunt typ. Vad har jag på plåster? Ew, vad äckligt. Snälla, stopp. Jag målar mina plåster snart. Ska vi göra det? Ska jag rita på plåster? Nej, det orkar jag inte. Blå eller tröm. Jag tar inte annat än att röka. Vad bra att jag sitter och berättar här uppe på den här. Va? Va? Vad sa jag där? Bra menar jag. Jag skojar, vi skulle aldrig göra något sånt. Ifall man bara tittar på den här videon. Aj, alltså vet ni hur ont det här gör, eller? Gör en kuk! Åh, oh, det är så tråkigt. Oj, snygg dubbelhaka jag har. Jaha! Ska man stänga av den här liven kanske?